Känner YouTube. Jag har fått hem lite grejer till min förverkerisamling. Här har vi till exempel tyska Kina-bullar. Det är i storlek med Kina-skott skulle jag säga. Det är inte så mycket krut i dessa heller. Det är väl ja, 0,75 gram krut. Och de kommer i fempack. Jag får mig att de säljer dem i stora lådor i Tyskland. Sen här har vi 3 RS från fyrverkeriimporten. Det är 100 pack. Sådana är olika färger. Klassisk smatterband. Jag skulle säga den är i storlek med 1 RS. Det är ändå väldigt rolig. Sen här har vi sådana dragsnöre. Pulling fireworks. Kostade 5 kronor en gång till. Här har vi Superbangs från Lindos. Också ett 100-pack. Här har vi Superior Mandarin. Det är 50-pack med ryssare. Jag har en hel 5-pack här, jag vill inte dela den här tuten, men ja. Sen här har vi Mini-Kina från Jufa. Det är små Mini-Kina-skott med snabbstubin. Se om jag kan få den fokusera. Dessa ligger på 1 gram krut styck. Det är tekniskt sett mer krut i en av dessa än vad det är i Kina-bullar. Men här har vi i alla fall en design. Sen här har vi en annan design. Man ser att den är lite ljusare än den lite mörkare. Men det är Jufa bägge två. Det är bara olika årgångar. Så ja, det är lite av det jag har fått in nu i alla fall. Men skulle ni ligga på några fyrverkerier, alltså äldre, typ så här gamla smällare eller gamla fyrverkerisatser eller vad som helst, allt som är gammalt, helst innan 2000-talet, så är det bara att jag hör av så kan vi nu fixa en deal på dem och ni kan tänka er att bli av med dem. Men det var allt jag hade för denna gången. I nästa video blir det nu att jag smäller dem. Jag ska försöka smälla de 2 stora raketerna på pinnen också. Så blir videon lite längre, men ja, det var allt för denna gången. Tack för att ni tittade.